Nu är vi på skogsdag utanför Mariestad som ordnats av maskinmannen Harald Johansson tillsammans med Grålleklubben i Skaraborg. Närmare 400 besökare har kommit för att se halvbandare och andra udda maskiner i full aktion. Jordbrukstraktorn hade en given plats i den tidiga mekaniseringen. Här är det Ove Kock som kör en Fordson Major Diesel från 1956. Den första starkranen kom på 60-talet och tillverkas än idag. En 54-års modell som har stått vilande sedan början på 80-talet med havererad bakaxel. Så jag hade lyckats få igång den med lite andra delar. Och sen har jag hittat lite plockband till en 35a egentligen som har gått på en 35a men passar även på grollen. Här har vi en Fiat 411R från runt 1960. Johan Perjos lastar virke med sin McCormick International B414. Traktorn tillverkades i början av 60-talet i Storbritannien. Den här skogsutrustades av firma Skogsberg och Larsson i Jula utanför Mariestad. Här har vi ett hembygge, en Vimec-processor som från början var tänkt att sitta på hydraularmarna men som nu är ihopbyggd med en klippmyra. Klippmyran kom från Burträsk och har en fyrcylindrig Perkins-diesel. Barkmaskinerna underlättade arbetet i skogen när virket skulle barkas i fält. Här har vi en barklasse som drivs av en Oliver 25. Barklasse tillverkades av tidigare nämnda Skogsberg och Larssons mekaniska verkstad. Oliver 25 kom redan 1937 och importerades till Sverige av Söderberg och Haak.
Den sexcylindriga traktorn gav 25 hästar på remskivan vid 1500 varv per minut. Det är en Rola-traktor modell Z, årsmodell 54. Och min morbror köpte en tidigt 60-tal utav Laurén själv. Han blev kvargården på ett ställe, en filial uppe i Målen där. Och sen har det varit i släktens ego så att säga då. Ja, där har du ju drivning. För då ska du ju ha mönstring, va? Där har du ingen drivning. Så de framgör ju. Fyrhjulsdrift med hjälp av två ihopbyggda Volvo-traktorer från 50-talet.